Omniart är en av Sveriges ledande konsultbyråer inom digital tillväxt och e-handel. Den här podden försöker vi hålla mellan 15 till 20 minuter för att du snabbt och enkelt veckovis ska kunna ta del av kunskap, idéer och tips från vår e-handelsvärld. Är ni intresserade av att läsa mer om Omniart, vad vi gjort och hur vi jobbar, så är ni välkomna till omniart.se. Men håll i hatten, för nu kör vi! Med mig idag i Omniarts podcast om e-handel har jag min kollega David Wallin. Välkommen till podden. Ja, men tack så hemskt mycket, Joje. Kul att få vara här. Vad spännande. Nu är det ju så här att lyssnarna känner sig totalt förvirrade när du har ersatt Pelle här. Så nu får du faktiskt börja med att berätta lite om dig själv. Vad du har gjort i ditt yrkesliv och varför du jobbar på Omniarts. Okej, okay, ja, David heter jag och har väl en bakgrund som marknadschef och e-handelschef egentligen för lite olika bolag. Började egentligen mitt yrkesliv på en så kallad portal back in the days när det fanns, på den tiden det fanns egentligen tre sajter som man kunde surfa på. Det var Torget och det var Spray och det var Passagen. Och jag jobbade på Passagen, det här alltså 96-97 någon gång. Så jättelänge sedan. Och sen har jag egentligen jobbat med online media och digitala affärer sedan dess. Men sista 15 åren någonting då inom e-handel då. Så både som konsult, e-handelschef och marknadschef för lite olika bolag. Och har varit på Omniarts 4 år ungefär. Så jag har varit med på hela resan med Omniarts då. Och ja, jobbar ofta med som rådgivare och strategisk rådgivare inom frågor som just digital marknadsföring och trafikanskaffning. Det är väldigt vanligt. Och när du jobbade som anställd, när du inte var på Omniarts så att säga som konsult, vilken typ av bolag? Jag vet ju, du har ju varit på bland annat Daniel Wellington länge. Ja, stämmer. Och varit med på en fantastisk resa där. Berätta lite mer om flera bolag som du har jobbat med. Det är ju så spännande. Ja, men precis. Så att jag har ju haft förmånen att få jobba med olika typer, lite olika typer av bolag. Så både snabbväxande bolag som Wellington som du nämner. Jag har också varit på storbolag som R&B, som fanns tidigare, ett börsnoterat retailbolag. Och även varit med på startups och bolag som har gått omkull. Så att jag har fått se lite olika, eller verkligen sett många olika sidor av retail då. Men generellt kan man väl säga att det är rätt så mycket retail, ganska mycket varumärken och direkt till konsument då egentligen. Så kan man väl sammanfatta. Bra, nu har vi en tydlig profil på dig David. Så kan vi gå vidare för lyssnarna. Så dagens ämne, vi har varit och berört det här ämnet i tidigare poddar. Man kan väl säga en av de mest lyssnade och streamade poddarna var faktiskt avsnitt nummer 1 som vi gjorde, att driva e-handel i sämre tider. Det här ämnet tangerar och jackar in lite i det ämnet, nämligen vi ska prata KPI:er, vi ska prata tracking. David, det är du som lite har satt upp ramverket för den här podden och det här ämnet, så ta oss igenom, vad är rubriken? Ja, men exakt. Nej, men jag tänker lite grann så här. Alltså, vi går, för ett tag sedan så kom ju e-barometern för 2022 som alltså visar på negativ tillväxt för svensk e-handel för första gången som man började mäta 2006. Och tittar man på svensk handels e-handelsindikatorn som kom för januari 2023 så ser man ännu då i e-barometern låg det på en tapp på en 6-7% någonting för 2022 jämfört med 2021. Och tappet fortsätter ju, verkar ju eskalera i 2023 då, så för januari 2023 så såg man inom vissa kategorier tapp mot föregående år på 30-40%. Och i takt med det då, och i takt med att tracking blir allt svårare i och med att man tappar tredjepartsdata med iOS och ITP och det här som vi alla som håller på med digital marknadsföring känner väl till,
så ökar ju någonstans trycket på att optimera på lönsamhet. Och då tänkte jag att det vore intressant, eller att vi ville titta på då egentligen modeller för smartare uppföljning av de kanske de absolut största kostnadsdrivarna i ett retailbolag, nämligen inköp och marknadsföring. Och tittar man på lite grann vad vi ofta möter när vi kommer ut till våra kunder och jobbar, det är ju att organisationen eller teamen som sitter med de här största kostnadsbudgetarna, det vill säga inköp och marknadsavdelning då, de jobbar ofta i silos och tittar, har i sina egna kopior som man tittar på och missar då att följa upp på hela bilden. Så att marknad jobbar till exempel med kopior som CPC eller KOS eller ROAS, och inköp jobbar med inköpsmarginal, genomförsäljning kanske, och man kanske också följer upp på discount i vissa fall då. Men väldigt sällan så lägger man ihop de här delarna och tittar på det gemensamt. Det var någonstans där som tanken till det här ämnet kom då. Ja. Ja, och de här kopiorna då, vad är din, om man bara tar den stora bilden och den stora rekommendationen, är det att man inte ska helt enkelt jobba i silos, eller kan det finnas en poäng med att man jobbar enskilt och tittar på sina kopior, eller ska man på något sätt också slå samman de här och se på den stora bilden? Vad är det du säger här? Ja, nej, men jag tror absolut, det kommer alltid finnas en grad av specialisering, och det måste du göra. Så att jag tror att inom varje avdelning så kommer man ha sina kopior, sitt ramverk som man jobbar inom. Poängen här lite grann är ju att kombinera de här värdena och titta på hela bilden. Så att om vi försöker ta ett exempel då, att man då säger att ja, men säg att vi har ett retailbolag eller ett brand som då har lyckats hitta en riktig hjälteprodukt, så att man har en bra genomförsäljning på den, man har bra inköpsmarginaler, man har bra supply som man kan fylla på. Så då talar ju alla signaler egentligen åt inköpsteamet att det här är bra, det här ska vi köpa in mer av. Samtidigt då så kanske man kommer till marknadsdelen eller marknadsteamet, och som också ser då att försäljningen går bra. Algoritmerna för performance marketing pekar på att den här produkten ska vi trycka upp och ge mer budget till. Men vad som ingen av de här delarna har koll på då, det kan ju vara då att alltså både vad inköp och marknad missar är att låt säga 60% av det här kommer tillbaka i returer. Kanske från en specifik marknad, kanske ett visst kundsegment. Så. Eller att ordervärdet har halkat precis nedanför fri fraktgränsen. Eller att CPC-kostnader plötsligt rusar på grund av ökad konkurrens på just de här sökorden. Eller varför inte att CRM-teamet eller CRM-datat visar på att kunden som köper just den här varan har obefintlig retention. Alltså jag inte kommer tillbaka, bara köpa den här varan och inte ha något CLV-värde då egentligen. Vi kan återkomma till CLV-delen. Men, ja, men då riskerar ju totalt kalkylen att bli fel. Så de här stora kostnadsdrivarna, inköp och marknadsföring, de optimeras på fel premisser och man köper in och marknadsför fel produkt egentligen. Men det här är ju superintressant, för det jag bara tänker på så här, som inte har jobbat i detalj med det här så jättemycket som du har gjort. Jag tänker så här, vad har man för varningsklockor här? Liksom? Hur märker man av det här? För det som du säger, pratar man inte med varandra, man kanske inte lyfter det här i detalj på månadsmötena, går åt till att prata om 1000 andra grejer. Finns det verktyg som vi kan ta hjälp av här på något sätt? Berätta. Ja, men absolut. Så det vi brukar säga, det är att på grund av den här siloproblematiken då, så är det viktigt att optimera på kopior som fångar hela bilden. Det är det ena. Och det andra är att de här kopiorna bör vara oberoende av attribuering. Jag kan återkomma till det, vad attribuering är och vad attribueringsproblematiken är. Men om man säger då att man vill titta på hela bilden,
så blir ju sådana KPI:er som till exempel GM3-marginal, alltså intjänings nettobidrag efter varukostnad, frakt, retur och marknadsföring, väldigt centralt. Ett annat sådant KPI är ju till exempel CAC, alltså kundanskaffningskostnad eller kostnad per ny kund. Så att det finns några, jag skulle säga GM3, CAC, alltså Customer Acquisition Cost, och CLV, Customer Lifetime Value, är tre sådana här väldigt centrala KPI:er som faktiskt fångar hela bilden, som då enligt det här sättet att tänka, både marknadsföringsteamet och inköpsteamet bör titta på och följa upp på i princip varje dag. Men hur upplever du då, för du inledde det med att säga att, eller du inledde diskussionerna med att säga att men det här kanske inte sker så ofta, men så den generella liksom bilden du har är att det här är inte jättevanligt i bolag, att man tittar på det här på daglig basis eller veckobasis eller liknande. Precis. Varför gör man inte det? Borde inte det här vara ren hygien? Jo, men tricket som vi har märkt när vi varit ute och jobbat med och vi har infört ramverk för det här då på ett ganska stort antal av våra kunder egentligen, och det har fungerat väldigt bra. Men varför man kanske inte har kommit dit inledningsvis har ju ofta kunnat bero på att för att kunna göra det här så måste man korsgöra viss typ av data. Och det handlar ju om transaktionsdatan, alltså orderdatan, som då ofta man har, skulle jag säga, ganska bra koll på. Det ligger ofta i någon form av analysverktyg, något business intelligence-verktyg, och man gör ett ganska stort antal marginalanalyser och liknande på det. Men för att det här ska kunna fungera, då måste vi också ta in trafikdatat, alltså datat från GA. Till exempel då, och annonsdatat, alltså datat från Google Ads och Meta Ads, affiliate kanaler och liknande. Och det är när man liksom lyckas koppla ihop de här då på en gemensam nämnare som du kan få ut den här typen av rapporter, eller när man lyckas med det, det är då man börjar kunna göra den här typen av analyser. Vi kan komma tillbaks till det, men en viktig del i det här är ju vilka dimensioner man kan titta på när man gör det här då. Och en dimension då, om man säger då att GM3 då, det är vår metric så att säga, vår KPI, så har en dimension, och det kan ju då till exempel vara marknad, produktkategori och liknande då. Och när man börjar kunna skära på de delarna så ser man så här, okej, var finns lönsamheten någonstans? Var ska vi allokera mer budget och var ska vi lägga mindre budget? Vem i en organisation ska äga den här pucken? Det är en väldigt bra fråga. Ytterst så skulle jag säga att det är en fråga för ledningen. Det här handlar om så liksom grundläggande saker som tillväxt mot lönsamhet och vad som ska egentligen informera hela strategin, både vad det gäller kundanskaffning och lönsamhetsoptimering. Så att högt upp i vart fall, och när det här fungerar bra, då är det ju här KPI:er som efterfrågas och följs upp av högsta ledningen i bolaget på en regelbunden basis. Och de här tre begreppen, jag tänkte vi kan väl bara bryta ner dem lite för att ge en så här grundläggande bild av CAC, GM3 och CLV. Om vi börjar med CAC, Customer Acquisition Cost, det är alltså kostnaden för att införskaffa en kund. Och David, hur ska man tänka där när man definierar den så att säga i sitt bolag? Ja, men precis. Så nyckeln här, det är ju precis det du säger här då, det är att det är en ny kund. Och CAC då beräknas ju helt enkelt som den totala rörliga annonseringskostnaden genom antalet nya kunder i perioden. Och varför det är intressant, det är ju för att
om du köper in, om du har koll på kostnaden för vad en ny kund kostar, då kan du ju titta på den genomsnittliga intjäningen sen i nästa steg för en ny kund. Och när du har koll på den här relationen, alltså det vill säga CAC och CLV då, relationen de emellan, då kan du ju också se på tillväxtmöjligheter. För att om vi vet att en ny kund kostar till exempel 250 kronor att få in, men i genomsnitt handlar för, vi säger 350 över ett livstids, eller har en genomsnitts, vill säga ett nettobidrag på 350 spänn. Ja, då har du en positiv relation och då mellan det, och då kan du fortsätta skala upp. GM3 då, som är nästa härliga förkortning, gross margin 3. David, take it away. Precis, så då tittar vi ju på marginal efter rörliga kostnader egentligen. Och vad som är bra med det här KPI:t, det är ju att det är ju attributionsoberoende. Så att vi behöver inte oroa oss om hur det har trackats eller vilken attributionsmodell som används. Utan det är ren marginal efter rörliga kostnader helt enkelt. Och det fångar då marginalen efter rabatter, returer, plock och pack, frakt och marknadsföringskostnader. Och gärna när man sätter upp den här, att man kan då få till så att man kan följa det dag för dag. Och man kan, det man också kan säga om GM3 ändå, det är att det går att jobba med schabloner för vissa av de här delarna då, till exempel shipping och processing. Så att om man inte har liksom perfekt, för ibland med fraktavtal eller transport med i faktureringen från ofta från transportbolagen, så kommer det som en klump och inte kopplat till en enskild transaktion. Men där har vi märkt att det funkar ganska bra att jobba med schabloner om man tittar på utfallet då, och tar ett genomsnitt istället. Men får man det här på plats, då kan man liksom gå in och jobba med någonting. Här kommer ytterligare ett begrepp då, som är lite grann i ropet idag. Också med bakgrund av tracking och att det blir allt svårare att jobba med spårning och tracking. Och det är marketing mix modeling då. Så att har man GM3 på plats då och gör förändringar i sin marknadsmix, till exempel vi flyttar budget, vi ökar på ad spend i vår meta-annonsering med 50%. Vi gör en kraftig ökning. Och så kör vi det som ett experiment, gärna med en kontrollmarknad, säger vi. Vi säger att vi gör det på alla marknader förutom Norge. Där ligger vi kvar. Och så kan vi jämföra då utfallet GM3. Har vi tjänat mer pengar GM3 eller inte? Ja, då har vi liksom fångat både att vi köper mer trafik, konverterar den trafiken, returnerar man det man köper och så vidare. Så att då får man hela bilden på ett starkt sätt. Och det sista begreppet, CLV, Customer Lifetime Value, vad lägger vi in i det? Det är ju lite mer, kanske lite mer komplext, har jag rätt? Kanske lite mer komplext och går att mäta på, definitivt går att mäta på fler olika typer av sätt. Men syftet med den är ju väldigt mycket att ha en känsla för någon form av genomsnittligt kundvärde. Och kunna göra en beräkning på det. Och varför är det intressant? Ja, men vi kan ta ett case som vi jobbade med för ett halvår sedan ungefär. Som säljer heminredning. Väldigt stora på textil då. Framförallt i deras storsäljare. Det är 60-65% av försäljningen någonstans. Men då gick vi in och tittade på just CLV och CAC som vi pratade om tidigare på en kategorinivå. Och då hittade vi en kategori som man egentligen inte hade marknadsförts särskilt mycket på tidigare. Och det var tableware och porslin. Och det vi hittade då, det var ju att, ja men vänta nu, den här kategorin, den har ju helt okej startmarginal. Den discountas inte särskilt mycket.
Och den har väldigt hög retention. Och varför det? Ja, men ganska logiskt om man börjar tänka på det. Man börjar på en tallriksserie och så går en tallrik sönder så köper du en till. Så det hade den bästa retention raten av alla kategorier. Då var det ganska enkel action. Alltså vi brukar prata om att det ska vara actionable. Det var väldigt actionable insikt. För att det var egentligen att dagen efter börja bygga fler kampanjer och lägga mer ad spend på den här kategorin. För vi visste då att för varje kund vi får in som köper den här från den här kategorin så har vi 3 eller 4 återkommande köp i genomsnitt. Så det är liksom syftet med CLV. Och också ett typ av KPI som ofta används för CRM-avdelningen att bli mätt på. Alltså kundvärdet för hela databasen. Hur ser den ut? Antalet individer gånger ett CLV då. De här tre som vi gick igenom nu, vi har ju, Pelle och jag har ju gjort ett avsnitt om KPI:er där vi går igenom väldigt, väldigt snabbt 12 stycken KPI:er. Och det finns ju att lyssna på, det finns ju flera spännande KPI:er. Just de här tre, upplever du att bolagen har system för att ta fram de här på ett bra sätt? Eller är det där handmanuella liksom, jobb man måste göra för att plocka fram det här? Vad säger du? Nej, men jag tror, för första ska jag säga det att det här är ju liksom inga nya begrepp på något sätt. Jag skulle säga att i investerar community så är det här någonting som man alltid tittar på när man liksom analyserar ett bolag eller en affärsmodell. Är det här någonting som är intressant och investera i och går att skala upp och så vidare? Då tittar man på det här. Det som ofta blir då, i vår erfarenhet i alla fall, det är att man gör det här, man exporterar ut all data och så modellerar man det, sitter en analytiker och modellerar det offline så att säga och kommer till insikter och tittar på, okej, det här tycker vi makes sense, det här vill vi investera i. Utmaningen är att få det här real time, alltså så att marknadsteamet, inköpsteamet kan gå in varje dag då i sitt BI-verktyg och kolla på hur utfallet har sett ut. Och det upplever vi, eller kan jag uppleva då, sällan finns på plats. Och här med några liksom, och det krävs en del utveckling och åtgärder för att få till det. Men det är klart görbart, ska jag säga. Har du sett någon så här setup som du bara drömmer om liksom att, alltså finns det en uppsatt på bolag setups som är helt fantastiska? Ja, men jag skulle säga att vi jobbade med en kund för ett år sedan för ett retailbolag i Borås som gjorde det här väldigt bra och det de gjorde, de hade den här setupen, men det de gjorde ovanpå det var att de också attribuerade in eller la in offline kostnader för offline annonsering eller då annonsering i utanför de digitala kanalerna, till exempel TV och utomhus. Och bara genom att periodisera det då, alltså ha koll på att okej, vilka dagar gick vi i TV och få in det då och få in den kostnaden ovanpå. Det tycker jag var väldigt snyggt, för då fångar man ju verkligen så här alla delar som kan vara påverkande. Samma sak om du gör ett fysiskt utskick till exempel. Okej, vad är kostnaden för att producera det? När i tiden kan det ha haft effekt på marknadsföringen? Och för in det då i den här modellen. Det tyckte jag var väldigt, väldigt snyggt gjort. Snyggt. David, vi ska inte bli så här jättelångrandiga, men jag skulle vilja höra från dig. I vilken fas ska man vara för att det här ska vara liksom, ska man säga, värt att göra? Det krävs ju lite handpåläggning och man måste se den stora bilden och så vidare. Men vad tycker du? Vad pratar vi för typ av bolag här? Jag skulle väl säga, är du riktigt early days och ska bygga upp och du bygger upp en business på kanske väldigt begränsat med begränsade resurser, begränsad organisation, men då är det här kanske lite överkurs, men ganska snabbt skulle jag säga, alltså säg en omsättning på 50 miljoner och uppåt per år, för låt säga att du lägger i genomsnitt 10% av omsättningen i marknadsföring,
Och sen kanske 20-30%, ja men säg 30% i vart fall av omsättningen i inköp. Då kan du börja räkna på de summorna som det handlar om. Och då är det, börjar det vara värt att titta på de här bitarna. Så det är väldigt många fall skulle jag säga. Och var börjar man? Det var min nästa fråga. Alltså så här, ämnet är stort, ska man ringa dig? Nej, men jag tror har man börjat titta på någon form av BI-system så kan man ju prata med till exempel med de konsulterna som hjälper till med det. Och fråga dem om till exempel går det att koppla ihop vår transaktionsdata med våran trafikdata? Det, någonstans där ligger ofta de första frågorna att titta på. Så att börja där, annars får man jättegärna höra av sig till mig. Det går också väldigt bra, eller till oss. Kanske veckans höjdpunkt är nämligen blir vi dags att dela ut priset för veckans e-handel! Veckans e-handel i den här veckan är något som ett varumärke inom ska man säga FMCG, det vill säga rengöring faktiskt. Och bolaget heter Five Oceans Home och drivs av ett företag som heter de heter Simplus för länge sedan, men idag heter de Svenska Krämfabriken och de kallar sig själva ett greentech-bolag. Det som är, känner du till det här, David? Nej, jag känner inte till det. Men det låter spännande. Det, varför vi, eller jag, utser det här till veckans e-handel är helt enkelt för att jag älskar hur de har paketerat den här produkten. Från egentligen den strategiska positionen hela vägen ut till e-handeln. En egen e-handel för ett varumärke som talar ett tydligt miljöspråk. För i den här kategorin så känner man ju liksom att kommer man inte med något nytt till marknaden, då kanske det är svårt att konkurrera med Procter eller Unilever eller vem det nu kan vara inom den här kategorin som är ganska väldigt konkurrensutsatt. Och den liksom kanske ägs är väl fel ord, men den drivs av några stora drakar med ganska ska man säga, stor distribution. Och det är liksom pallar vi pratar. Det är väl så man pratar volym i den här branschen. Det är spännande. Men vilka är det som ligger bakom? Så det är då Simplus gamla Ormsalva. 1987 startade det här bolaget och idag heter de Svenska Krämfabriken. De driver det här fiveoceanshome.com, så de har valt en strategisk liksom riktning med en tydlig D2C-modell. De säljer också ut till handeln, vet jag, men eftersom det är lite mer pricey produkter så har de inte säkert sån megadistribution, utan de har satsat på en liksom D2C-modell med ett tydligt miljöfokus där liksom, vad ska man säga, den andemeningen i hela produkten andas miljövänliga, nedbrytbara, biologiskt nedbrytbara produkter. Så det här, man får gärna, vi kommer posta länkar i det här, man får gärna kolla in på det här. Och det här är veckans e-handel, det är faktiskt första utmärkelsen för veckans e-handel som vi gör här i podden. Lite otippad kanske, David, eller? Nej, men det känns ju väl otroligt intressant tycker jag. Helt rätt också utifrån, eller det jag tycker är intressant är ju kategorin om man säger så, alltså affordable luxury och gifting. Skulle jag gå in i någonting idag mot liksom, den här marknaden som vi kanske tänker oss kan bli ganska utmanande närmaste året i alla fall i här i Sverige då. Men sådana här typer av produkter, det finns liksom alltid tycker jag en efterfrågan om man hittar en story kopplat till det, vilket de verkligen verkar ha gjort här. Så att, ja, bra jobbat. Precis, och det är det jag tycker är spännande här. Det finns ju liksom ingen anledning att hålla på i den här branschen, i vilken bransch som helst i och för sig tycker jag, men just i den här, om man inte har en tydlig story, för det, då blir det svårt att klara sig. Det som också är grymt med det här, det är att produkterna är så fruktansvärt, jag köper ju de här produkterna ska jag tillägga, men de är så fruktansvärt bra och
man kan inte sluta använda dem. Alltså de har hittat en formula på det här spraymedlet och liksom tvättmedlet och grejer som man kan, det liksom finns som, ja, det är svårt att beskriva, men det här är veckans e-handel. Superkul, bra jobbat. Vi vill skicka ett stort liksom, en stor eloge till hela teamet som har jobbat med det, för att vi tycker att det är 100%. Verkligen. Okej, David. Tack för att du var med i din första podd. Det här kommer ju bli flera, det inser vi redan nu. Tack för att du var med och delade dina kunskaper i OmniOdds podcast om e-handel. Glöm inte ni som lyssnar att rate oss i Spotify och även i Apple Podcaster. Och glöm inte tipsa oss om era kanske e-sajter som vi kan titta på. Eller ämnen som ni tycker att vi ska ta upp. Ni hittar alla detaljer kring det i informationstexten i podden. Har du något mer att tillägga, David? Nej, bara att det var superkul att få vara med och se fram emot att få komma tillbaka. Välkommen. Tack för att ni lyssnade. Tack, hörni.